32, eller i matte 2b, matte 2bc, eller i matte 2a, 31, 32 och 31, 18 i matte 2c. I triangel ABC, som ni ser här, ABC, alltså är AB är lika med BC. Det säger till oss att den här triangeln är likbent. Så har vi, kan vi säga så att den här hela som är 2b, det måste vara lika med den. Det betyder att det måste vara det här 2b också. Så vi har 2b, adderar med 2b, adderar med 40 grader, är lika med 180 grader. Så har vi sum, nej, basvinklar. Kan vi börja? Basvinklar av en likbent triangel. Är lika. Samt vinkelsumma. Summan i en triangel har vi använt. De två har vi använt. Så att vi har 4v, subtraherar med 40, nej, adderar med 40, subtraherar med 40, förlåt, subtraherar med 40 är lika med 180 grader, subtraherar med 40 grader. 40 grader, allting den där. Så att den här blir 0, så har vi 4v är lika med 140 grader. Dividerar med 4, dividerar med 4, så hittar vi v är lika med 12,30, så har vi 20, 35 grader. Så den här är 35 grader. När vi vet redan det kan vi lösa x. Hur löser vi x? X är lika med 40 grader, adderar med 35 grader. Varför det? Det är på grund av yttervinkelsatsen. Yttervinkelsatsen, så har vi x är lika med 75 grader. Det är bara den som vi behöver och leta efter enligt uppgiften.